Varför borde man använda OneDrive? En viktig orsak är ju det att allt som du sparar på skrivbordet, i dokument, i bilder, i mappar, på hårdskivan på den här datorn, så det är inte säkerhetskopierat. Så om den här laptopens hårdskiva går sönder, så har du gått miste om alla dina dokument. Om du däremot väljer att inte placera i dokument eller bilder utan i OneDrive-foldern, så det kommer också att synkroniseras. Det alltså skapas en klon, en kopia i molnet. Och det som är här i molnet, så det säkerhetskopieras. Så du gör det så här enkelt. Du drar en fil och du lägger den inte i dokument, utan du lägger det hit i OneDrive. Och efter en liten stund så har den också kopierats över hit till molnet. Så här. Den andra orsaken till att använda OneDrive är givetvis också det att du som har flera datorer som du använder, du har kanske en dator hemma, och allting som du sparar i OneDrive där hemma, så det finns tillgängligt på arbetsplatsen när du sätter dig vid vilken dator som helst och öppnar OneDrive-folder där. Du behöver alltså inte använda USB-stickor längre. Den tredje orsaken är att du kan dela ett dokument. Om vi vill att flera ska ta en titt på ett gemensamt dokument, kommentera, göra ändringar, så brukar man ju vanligtvis skicka ett attachment i mailen till många personer, och så får man tillbaka lika många versioner som du ska sammanställa. Men istället har vi ett enda dokument och alla bearbetar, läser exakt den samma versionen. Det finns heller inga fler versioner. Så har jag ett dokument jag vill dela. Jag är i Office 365 i en browser. Så går jag och klickar på de här tre punkterna. Och jag väljer dela. Här ska jag välja vem jag ska dela åt eller på vilket sätt. Att det är bara särskilda eller de som har en länk inom EduVasaFi. Alltså man måste vara inloggad med EduVasaFi för att kunna använda det. Eller sen en länk som vem som helst kan använda. Och det här kunde då till exempel vara föräldrar. Och det här kunde då till exempel vara lärare från andra skolor. Och har jag då kollegor som ska få tillgång till det här dokumentet och får redigera dem, så väljer jag den här kombinationen, väljer använd, kopierar länken, och den här länken skickar jag med e-post till andra. Jag kan också dela foldrar. Och det gör jag på samma sätt. Och den här är nu delad så att vem som helst i världen får öppna och se på innehållet. Jag hade ju inte gett samma rättigheter till den här filen. Och om jag flyttar den, då går jag till tre prickar igen och flyttar den till OneDrive och delas mappen.
Så nu försvinner den hit in i den här. Och det betyder att de rättigheter som jag gav först åt textdokumentet gäller inte längre. Nu gäller de rättigheter som jag gav åt den här mappen, det vill säga att alla får bara se på innehållet. Man får inte redigera. Så om jag vill ytterligare ge rättigheter nu då jag är inuti mappen, så ska jag göra en delning på nytt.